Och uppgift 6, en stavhoppares tävlingsresultat under ett år. Ska vi titta, vi skulle, som ni ser här nu, i meter då. Så har vi typvärde, medelvärde, medianen och sen vi ska bestämma, analysera lite. Jag kan börja med medianen, så för att börja med så gör jag i ordning. Storleksordning, 270 där, 3,85 där. Fyra komma femton. Kanske jag ska ta bort den då. Kommatecken där. Den kan förvirra er. 4,15. Och en till 4,15. Ah. Förlåt. Jag har inte sett det. 4,05 ska det vara. Så. Vi tar där. Och sen kan jag ta en 4,15. Sen har vi 4,20. Och så. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi median. Här i mitten. Så det är mellan 3 och 4. Här är den. Så 4,05. Adderar med 4,15. Dividerar med 2. Jag ska ta fram min miniräknare. Adderar med 4,15. 4,1 då. Ja, just det. 4,1. Är det. Så medianen är 4,10 meter. Ett typvärde, de som är flest, så typvärde här nu, är 4,15 meter. Medianen, så adderar vi allting, dividerar med 6. Så har vi 2,7, adderar med 3,85, adderar med 4,05, adderar med 4,15, adderar med 4,15, adderar med 4,20, dividerat med 6, så kommer vi till 3,85. Medelvärde. Meter. Det var den. Vilket lägesmått är lämpligast för att beskriva resultaten? Vi skulle tänka att det lämpligast just nu är det medianen. Därför medianen, den här är extremt värde ju. 2,70 är lite för lågt. Så man tänker bara på de 5 sista, så kommer vi till 4,10. Egentligen, de är närmast. 3,85 är lite för låg, tycker jag. Så typ är det och medianen, men medianen tycker jag är okej.